Här har du ju ljudet som kommer här nere. Och sen och där jobbar ju tungspetsen mot gommen. Alltså där har du ju bror, han var född 85, 5 år yngre än mig. Och han var renskötare och han hade en tanke om att han ville bort från gruvan och han ville skapa sig en bisysselsättning på något sätt. Så han köpte sin lastbil som tanken var att han skulle kunna transportera renar med den bilen, en rentransportbil, och sen på somrarna kunna hyra ut den till vägbyggen till exempel. Det var en bra tanke i grund och botten, men det var kanske lite förhastat och lite dåliga ekonomiska kalkyler, så det gick dåligt och han gick i personlig konkurs efter ett tag. Och de här skulderna förföljde väl honom och han hade ett hopp om att göra rätt för sig och komma sig på benen igen. Och sista året så var han väldigt positiv att allting skulle lösa sig och att det skulle gå bra. Men han hade väl problem med myndigheterna sista 2 månader innan hans bortgång. Fick negativ respons på hans kontakt. Så jag var på något sätt glad och ändå deprimerad också. Han var deprimerad på grund av vintern som skulle komma. Han sa att det här kommer gå åt helvete för renarna. Men ändå så var han ändå positiv och så här utåt mot folk. Men för renarnas skull så var han orolig. Jag vet inte om han hade förstått det idag heller, men det är i alla fall så jag tänker idag, att det fanns många signaler som berättade och visade att han var på väg att lämna. Han ville sälja både renar och maskiner till mig för en billig peng. På den tiden så var jag bara med ibland när det passade för mig. Så jag sa till honom att vad ska jag med så mycket renar till? Alltså, jag behärskar inte det här yrket. Det är bättre att de är hos dig. Men då tänkte man kanske att det var välvilja, att han kanske ville få mig mer aktiv. Men så här i efterhand så kan man ju direkt koppla det till att det kanske var signaler på det tragiska utfallet som blev. Så det var väl hans historia. Sen bara 10 månader senare så gjorde ju din andra bror. Ja, jo. Men han visste ju, han hade varit suicidal tidigare. Och det sa min första bror som gick bort, att han tyckte det var det sämsta alternativet som fanns i världen. Att ta sitt liv, att avsluta sitt liv självmant. Det var han som gjorde det först. Men min andra bror, han var ju suicidal och fick hjälp för det och tog emot hjälp för det. Men jag tror att min första brors självmord, det tog han väldigt hårt. Det gick väldigt hårt på honom. Och han började må väldigt mycket sämre efter hans självmord. Så det blev som en spiral. Att det ena ledde till det andra. Någon slags dominoeffekt. Och en liten renkalv, dens jojk, den går så här.
Porre. Kan vi yla som vargar? Holvubeet ja mojuikkaan tanatti. Te missä tuuttas joika manjan. Holvubeet vaan. Yla som vargar. Men rent generellt så här, alltså självmord bland samer och bland renskötande man så vet jag törs säga att jag vet att det är den koloniala politiken, samepolitiken som bedrivits och bedrivs än idag. Det är den som ligger i grund för alltihopa. Och det finns också så oerhört många fördomar bland befolkningen vad renskötsel är och hur renskötsel bedrivs. Att renskötsare bara lever på bidrag och att man bara snyltar på alltihop. Men det är ingen som förstår eller lyfter på frågor som hur rovdjurspolitiken till exempel är utformad gentemot renskötseln. Den upplever ju både jag och många andra att den är utom all kontroll. Att rovdjuren finns i så stor utsträckning, alltså i så många antal att man inte har kontroll på vad som finns ute i skog och fjäll egentligen. Och det är också en rädsla man har när på våren när kalvarna föds. Att det har lett till att till exempel jag och min vintergrupp, vi har kalvat våra renar inne i hägn här längre österut, nere i skogslandet, innan vi törs släppa dem på fjället. Men det är just det här att jag tror att vi lever i en tid där det är många utmaningar och den utmaningen är att försöka hitta någon slags balanserad väg för hur man kan ändra renskötseln. För att det är nästan, vi är i den återvändsgränden idag att vi måste göra någonting, vi måste komma på en väg för att få någon slags bärighet. För att så som det är idag så finns inte bärigheten, i alla fall i det här området, för renskötsel. Och det ser man bland alla som håller på med renskötsel här, att det finns inte en själ som inte har andra biinkomster. Alltså det går inte att bara leva på renar idag, tyvärr. Så det är väldigt stora utmaningar hela tiden och att alltid känna sig misstrodd och missförstådd, det är klart att det är tungt. Plus de här klimatförändringarna som vi upplever och intrång till höger och vänster och rättsprocesser. Det är också en stor sak, en stor börda att bära. Om man kollar på kartan så är det de här markerna som var våra då från första början, Saarivuoma. Och de här markerna blev avskurna från 1919 och från 49 så hade vi de här markerna. Och 68 så blev vi tilldömda rättigheterna till området här.
Men den domen tog man inte vara på när man gjorde den nya renbeteskonventionen 72. Så det här var kvar av våra marker efter 72 ungefär. Den här lilla remsan här. Men så 84 fick vi tillbaka lite grann av marken och då går gränsen här. Och tanken var då att man skulle göra ett spärrstängsel här. Över de här fjällen, höga fjällen och stenrösen och allt. Men det visade sig vara praktiskt helt omöjligt. Så då byggde man en liten renvaktarstuga här. Och man ville att byns medlemmar, renskötare, skulle vakta den här gränsen och bo i den här stugan. Och när renen då vandrar över den här sträcket på kartan så har vi varit tvungna att betala böter. Och vad har vi för val? Ska vi fortsätta betala de här böterna i all tid framöver? Eller ska vi försöka få rätsida och rättvisa på alltihopa? Och det är den rättsidan och rättvisan vi strävar efter i våran sak mot norska staten. Det är att den här gränsen, den måste suddas ut och vi måste få tillbaka marker där det finns naturliga gränser. Men det är just det här att ständigt behöva kämpa för alltihopa. Att ständigt vara på din vakt, att ständigt känna sig missförstådd, att ständigt måste kämpa för din existens på alla plan i livet. Det är det som är grundproblematiken här. Och svenska staten har ju egentligen aldrig erkänt de här övergreppen och rovdriften som har varit här uppe mot vårat folk och mot våra marker och vatten. Men det är väl kanske det som präglar en minoritet också. Nu tänker jag på mitt folk. Att man har varit tvungen att visa sig stark. Man har varit tvungen att kämpa i motvind i hundratals år. Och det har gjort... det har format människan. Att visa att man klarar sig, att visa att man är tuff, visa att man ändå står på sina ben och visa utåt att mig kan inte bryta ner i helvete heller. Men sen till slut så orkar individen inte stå på sina ben mer och att man är till slut så viker sig bara alltihop och att allting rasar samman. Det är väl en konklusion av övergreppen som har skett i hundratalet år. Så där tror jag tror att min bror var en produkt. Men vi kan kanske jojka någon annan jojk. Skulle det kunna vara? Kan kanske jojka min bror Gustav, om det är okej. Den jojken ligger mig väldigt varmt med hjärtat. Han gick ju bort 2014. Men det som är så fint med jojken också, att vi brukar säga att så länge vi hör en person jojka och så länge man hör andra jojka så länge finns ju den personen med oss. Och många gånger när saknaden är stor också, när det är tungt, så brukar jag jojka den jojken och det blir lättare. Så här går den i alla fall.
Ska jorrele kustu Las preteikka tuomma kustu karra